happy day. Oh, happy day. Oh, a happy day. Oh, happy day. Stäng i orden. Tjänare, Clarence Davidsson här. Clarence Ronkis Davidsson för er som har varit med och spelat hockey och varit med mig genom åren. Idag jobbar jag som skyddsombud. Och idag ska vi visa hur man tar sig upp i sån här jordfräs som jag har bakom mig här. Om man är äldre, om man är över 50 som jag är, nästan 60 snart. Det är inte så jävla lätt. Ska jag visa hur man gör alltså va? Och på inget annat sätt. Det är ungefär som att lyfta. Man ska lyfta med benen och ryggen ska man upp i den. Så det är så det vi gör. Man upp i häva. Och sen är det bara att fräsa på, men tänk på det. Jag gör det igen för att visa det. Det finns många människor som kryper upp den vägen. Och upp sådär va. Får man inte göra utan upp med benet här. Och så häver du er upp i fräsen. På detta viset va. Exempelvis det här bandsvarven här som vi har. Exempelvis inga långa armar, inget sånt. Viktigt. Kan sugas ner här. Inga grejer som hänger ner. Väldigt viktigt alltså. Tänk på detta. Och en kompis förresten som fastnade med bägge testiklarna i överfräsen där borta. Helvete vad jag såg ut inne ska ni veta. Det var grejer över att det tog 14 dagar innan vi kunde. Men han är med oss igen. Jörgen, sitter du hemma igen? Och du är med oss Jörgen, då pratar vi gott om dig och säger han var här och gjorde vad han kunde. Idag så avlar han väl inte barn direkt. Men han kan sitta som vanligt för något sån här. Så att den har jävligt tetigt när jag var uppe bara någon vecka efter det hänt. Och en annan gubbe förresten som jobbade på Torslandaverken. Skulle sätta upp en lampkrona i taket. Borra upp med dosfräset. Satt kompisen uppe på åt sin smörgås. Åt en räksmörgås. Nej, räksmörgås. Jag stekt äggsmörgås alltså va. Borra honom rätt i röva. Jävlar vad förvånad han blev där uppe. Är också med oss idag. Han sitter inte överhuvudtaget. Han går eller ligger. Men han är med oss. Jag vill bara slå ett slag för detta. Tänk på det. Vi trycker i mycket som händer va. Noga att man har både hörselkåpa på mig och inte grejer som hänger ner. Nästa vecka pratar vi i programmet Du och ditt arbete om hur farligt det är. Vi har ju ett dass där. Sätta sig där inne och röka exempelvis om man har tvättat händerna med rödsprit och så. Var det en kille bombla med hela lövbusken och så förra veckan. Vi ska prata med honom. Ringer upp honom. Ligger på sjukhuset där nu. Se oss nästa vecka. Clarence Ronkis Davidsson här i Du och ditt arbete. Välkommen förresten då.